Gladys Del Pilar här. Jag har fått den stora äran att skicka en hälsning till Sundbybergs trevligaste, coolaste och framförallt snyggaste kille. Nämligen ingen mindre än 80-tals oraklet Johan Nilsson. Go Johan, go Johan, go Johan, go, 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 go. Och man ska inte missa din kommande maratonserie som kommer på YouTube snart. Och du har också med dig fantastiska experter som Hadar Jockton. Fan, Hadar! Kristin Wincent. Go, Kristin! Get a rhythm! Jo, jo, jo! Jonas Jansson. Marcus Nilsson. Go Marcus, go Marcus. Och Anneli Karlsson. Ja, ja. Snyggt. Jag hävdar att den bästa musiken gjordes fram till 80-talet, mitten på 80-talet. När man fick öppna små nya paket om hur man kunde göra musik. Väldigt bra också, men den är ju inte lika så där ny. Så att det är min åsikt om 80-talet. Och jag vill ju avsluta med en av mina favoritartister på 80-talet, nämligen Diana Ross. Upside down, boy you turn me inside out and run around, upside down, you turn me, you give a love instantly. Run around, you turn me, oh yeah, upside down. Den här hälsningen kommer från Null till dig, Johan Nilsson.